I den här uppgiften så ska A-uppgiften lösa att Karin väger 56 kilo och har en acceleration på 3,5 meter per sekund kvadrat vid starten av ett 100 meters lopp. Hur stor är den resulterande kraften på Karin? Det första jag gör är att jag sätter upp sambandet för den resulterande kraften. Och då har jag det att Fres, som är den resulterande kraften, är alltid detsamma som massan multiplicerat med acceleration. Sen ser jag i uppgiften så känner jag till massan och jag känner till accelerationen. Så det enda jag gör då, det är att jag tar och beräknar massan multiplicerat med acceleration, så får jag den resulterande kraften. Så Fres är detsamma som massan som är 56 multiplicerat med 3,5 som är hennes acceleration. Och då får jag det till 196 newton. Och så sen tittar jag på värdesiffror. Jag har två värdesiffror i acceleration och två värdesiffror när det gäller massan. Så då ska den resulterande kraften ha två värdesiffror. Så Fres är lika med 200 newton. I B-uppgiften gör jag på samma sätt. Jag sätter upp den resulterande kraften. Det är detsamma som massa multiplicerat med acceleration. Och här så skulle jag räkna ut hur stor accelerationen blev när en boll som vägde 450 gram sparkades så att den resulterande kraften blev 30 newton. Så jag vet den resulterande kraften och jag vet massan. Så det första jag gör här, det är att jag bryter ut accelerationen. Och det gör jag genom att dividera med massan på båda sidor på det här sättet. Så då får jag att acceleration är detsamma som, eftersom den och den stryker bort varandra, så får jag resulterande kraften, res, dividerat med massa är lika med acceleration. Jag vet den resulterande kraften, den var 30 newton. Och jag vet massan, 0,450 kilogram. Och när jag utför den beräkningen så får jag den till 66,67. 66,67 meter per sekund kvadrat. Och sen tittar jag på antalet värdesiffror. Jag har tre värdesiffror i fotbollen och jag har två värdesiffror i den resulterande kraften. Så svaret ska innehålla två värdesiffror. Så att jag får att accelerationen för den här fotbollen är detsamma som 67 meter per sekund kvadrat. Och det är svaret i B. I C-uppgiften så låter jag en bil accelerera med accelerationen 4,2 meter per sekund kvadrat. Och jag vet att den resulterande kraften är 5,0 kilonewton. Hur stor massa har bilen? Och då tecknar jag återigen att resulterande kraft är detsamma som massa multiplicerat med acceleration. Jag vet om den resulterande kraften och jag vet om accelerationen. Så då kan jag beräkna massan genom att dividera med A på båda sidor på det här sättet. Acceleration dividerat med acceleration, det blir 1. Så kvar på högersidan blir det bara ett M för massa. Och på vänstersidan har jag den resulterande kraften dividerat med acceleration. Och utför jag den beräkningen, då ska vi se vad som händer. 5,0 kilonewton, det tar jag och skriver utan prefix som 5,0 gånger 10 upphöjt till 3 newton. Så 5,0 gånger 10 upphöjt till 3 sätter jag upp här i täljaren. Och i nämnaren så skriver jag 4,2. Och när jag utför den beräkningen så får jag 1190 kilogram. Som då ungefär detsamma som. Då ska vi se hur många värdesiffror jag har. Jag har två stycken här. Så tittar jag på den tredje och det är 9. Då ska jag avrunda den andra siffran uppåt. Så det blir 1200 kilogram. Så.